Jeg måske lige lande lidt her, for jeg forsøgte at bytte om til vinterdæk præcis inden, men det var der mange andre, som har fået samme strålende idé, så på vejen hit fra Uppsala blev det veldig stresset, kan jeg sige, så det blev lidt taxiåkning for at hinne hit i sidste sekund. Så ni får udsægte, om jeg lige skal måske andres lidt djupt her for få bort adrenalin. Jeg skal prate om Orexo, som sagt, og jeg kommer at prate lidt om vores kvartalsrapport. Jeg har bare en kvart på mig nu her, så jeg får holde også på en hyfsat niveau, även om jeg kender igen en del av jer, så er det også mange, som jeg ikke minst har set förut. Så det får bli lidt en introduktion til Orexo, og de her, som kender bolaget innan og utan, så kommer det være en del upprepninger nu her. Väldigt snabbt, Orexo er også et läkemedelsbolag som håller på med behandling av opiatberoende. I torsdags förra veckan så presenterade vi vår kvartalsrapport och bara för att ge lite highlights för vad vi nådde fram till. Nu har Orexo varit lönsam i ett antal år. Och även nu här i vår Q3-rapport så tyckte jag faktiskt att vi presenterade väldigt bra siffror. Vi fortsätter med en bra tillväxt på vår topline. En del av det är drivet av valuta, men det som faktiskt är väldigt kul det är att vår huvudprodukt Zubsolv i USA växte med kvartal jämfört med samma kvartal förra året så växte med 24,3%. Så även om vi i svenska kronor växte med 36,6% i USA så växte alltså ganska bra även i dollars också. Det andra som är väldigt positivt för oss det är lönsamheten och något som jag fokuserar väldigt mycket på som vd har gjort ett antal år det är hur vi ska få Orexo till att bli lönsammare och det jag kallar sustainable profitable. Det är alltså att vi ska vara kvar på en stark profitabel bas i bolaget även om vi ibland kommer att investera för vi har rätt mycket cash i bolaget idag så vi ser fram emot att vi kan investera antingen i klinisk utveckling eller affärsutveckling så det är viktigt att vi har en stark grund att stå på var vi är profitabla i det som är vår kärnaffär. Du säljer vår produkt som heter Zubsolv mot opiatberoende i USA. Och här så vi väldigt bra siffror igen för våra amerikanska verksamheter även totalt sett. Om vi tar bort några engångsutgifter vi har under det här innevarande kvartal i en juridisk process så nådde vi över 70 miljoner i EBITDA och om vi tittar på de sista 12 månader även inklusive den här siffran så ligger på 105 miljoner. Och nu tittar på speciellt EBIT-marken, det som är viktigt för oss, profitabilitet, så ser vi en enorm positiv utveckling i det som är vår kärnaffär som är den amerikanska verksamheten. Jag ska återkomma till det om en stund. Det som är vår amerikanska verksamhet som vi kallar commercial progress, och ni får ursäkta det på engelska, men den marknad vi agerar på det är alltså för behandling av opiatberoende och alla som har varit i USA och sätter på ett nyhetsprogram kan inte undgå att missa att det här är det som tar alla överskrifter. Så tyvärr för området så hände det förra veckan så blev en del rörbomber som skickats till ett antal demokratiska politiker. För samma dag så skrev Donald Trump under ett nytt lagförslag i USA, eller en ny lag i USA som både gav mer funding, 6 miljarder dollars till utökad behandling av opiatberoende och också underlättar för fler läkare att få behandla fler patienter. Och det är något som driver tillväxten i det här området. Det som är viktigt för oss i marknaden, när vi tittar på vad det är för marknad vi agerar på, det är hur man gör avtal med försäkringsbolag. Och det är en fråga jag kan säga om jag var investerare och skulle ställa alla bolag som jobbar med läkemedel eller alla former för life science. Hur ser ni möjligheterna för att få betalt av försäkringsbolag? För det är något som är mycket stort fokus för oss. Det positiva som har hänt i kvartalet är att vi har fått bekräftat alla våra avtal som vi har i år som är väldigt bra försäkringstäckning av vår produkt. Men vi även ser bra möjligheter för att förbättra avtalen med försäkringsbolagen inför nästa år. Jag ska återkomma till det. Slutligen så har vi vår R&D. Vi utvecklar alltså nya läkemedel mot opiatberoende och här är det ett antal positiva nyheter. I alla fall så går det framåt och jag ska igen komma tillbaka om en liten stund. Dock är det som har hängt över Orexo en väldigt lång tid. Det är också ett område som jag tror är viktigt när man ser på life science. Det är vår patenttvist med Actavis. Den 10 september så fick vi det vi hoppas på, ett sista resultat från det som heter Federal Court. Det motsvarar då, jag blir danska här, landsrätten, hovrätten i Sverige. Va? Så hovrätten i Sverige, man kan överklaga till högsta domstolen, det är dock väldigt sällsynt att de tar upp den. Det de dock har gjort från Actavis ska säga, det är att de har bett deras federal court, eller hovrätt, om att se på caset en gång till. Det ska säga, det är något som Actavis gör rutinmässigt varje gång de förlorar ett case. Och enligt vår advokat så sannolikheten för att de får någon framgång med den strategin är väldigt, väldigt liten. Så vi känner oss
väldigt trygga i är att vi idag har patentskydd på Zubsolv fram till 2032. Det är alltså 14 år från idag, vilket fortsätter vara exklusivt på marknaden. Ett annat case vi driver som just nu kostar rätt mycket pengar, det är ett case mot också Actavis. För när vi körde första caset så tittade vi på andra produkter Actavis har tagit fram och så att vi har två andra produkter som använder samma teknologi som vi har patenterat. Så nu har vi stämt dem för patentintrång. Och det kostar 31 miljoner under till tredje kvartalet. Men det grundunderlag för skadestånd som vi tittar på, det är alltså en halv miljard dollar i försäljning. Så finns det en del rabatter man måste dra bort det här, men det är liksom en ganska stor skadeståndsmål eller skadeståndsmöjligheter vi har om vi vinner caset. Så vi tycker än så länge det är värt de mer pengar vi investerar i caset. När vi tar Forex, det som har varit, vi har haft den här patenttvist som har legat över oss. Så har vi, även vi har fortsatt att utveckla bolaget, så klart det har hängt lite som en våt filt över oss. Vi har en produkt som står för nästan hela vår försäljning och inte minst om man tittar lite framåt har fått stå för 100% av förväntningarna till försäljningsutvecklingen. Då är det svårt att inte vara rätt riskavärst, alltså att vara försiktig i investeringarna som vi gör i bolaget, både i vår egen pipeline och i affärsutveckling. Och vi har vunnit caset nu här, så ser vi nu har vi verkligen all frihet till att sätta full fart på fortsatt utveckling av Zubsolv. Men det som är väldigt viktigt för oss just nu, det är att lägga till kommersiella produkter i vår kommersiella organisation i USA. Vi har alltså en egen säljorganisation i USA. Det är att utveckla vår pipeline, det vill säga vår nya projekt, ännu snabbare än det vi har gjort innan. Och här har vi gjort ett antal initiativ för att förbättra chanserna för det vi har investerat i att uppgradera våra faciliteter i Uppsala så vi själv kan börja producera klinisk prövningsmaterial. Det betyder att vi kan få snabbare tempo i vår utveckling. Och vi har också i USA valt att ta in hela säljkåren som förut har en del av säljkåren varit inhyrt genom ett annat bolag. Så nu har vi tagit in dem för att vi har fått feedback från andra bolag. Det är något som tycker är viktigt, det är att vi har en egen säljkår om. Pipeline, det vi jobbar med utifrån, det är det vi kallar The Monster, som är ett opiatberoende. Och här finns det tre vinklar som vi tittar på. Det ena är att förbättra behandling av de som är beroende. Då har vi ett produkt som heter OX382. Det är egentligen samma produkt som den vi har, Zubsolv, med samma verkning. Men vår Zubsolv och de andra produkter som finns idag ska sväljas, eller ska tas i munnen. Och så ska det lösas upp i munnen, så, eller munsynderfallande tror jag det heter. Så har vi Zubsolv, den OX382 målsättning, du ska kunna svälja tabletten istället för. Så du, i princip med ett glas vatten så ska man kunna svälja tabletten. Här har vi gjort en hel del utveckling som vi testade i människor tidigt i år. Gick inte riktigt som vi hade tänkt oss. Men nu har vi gått tillbaka på ritbordet och håller på att göra faktiskt djurförsök som pågår här under fjärde kvartalet. Sen har vi OX124 som är för folk som har överdos, alltså folk som har fått en överdos av opiatberoende. Och här ser vi ett helt nytt behov som växer fram på marknaden eftersom folk inte dör av heroin längre. Man dör av fentanyl och om ett ögonblick så ska ni se varför det behövs en annan form för formulering. Och slutgiltigen har vi OX338 som är egentligen en ny form för smärtbehandling som inte är en opiat. Vi har tagit NSAID, det vill alltså säga samma sak som finns i samma kategori av produkter, inte samma sak, men samma kategori av aktiv substans som finns i Alvedon och Ipren och som vi idag köper på apotek. Men det finns ett antal NSAID-molekyler som är väldigt kraftfulla och som kan jämföras med morfin. Och det är det vi försöker med OX338. Det tar fram en väldigt stark smärtställande produkt som fungerar väldigt snabbt och ska kunna ersätta morfin när man kommer in i ett akut smärttillstånd. Sen är det den här opiatkrisen. Och som jag sa, det går inte att missa om man är i USA. Jag är rätt mycket i USA. Varenda kväll så fastnar jag framför tvn. För det finns alltid någon dokumentär eller något program som handlar om opiatberoende. Och det är en enorm skillnad mellan bara för några år sedan. Var det enda stället man kunde läsa om opiatberoende. Det är på nöjesidan när någon kändis hade fått en överdos. Men idag är det här ett politiskt problem. Och varför blir det ett politiskt problem? För om ni tittar på vad Donald Trump filer sina röster. Det är det som man kallar Appalachian Trail eller Rust Belt. Det är liksom de industriella delstaterna i Midtvästern. Och det är där vår problem är som allra störst. Så därför så har det en enorm fokus från Donald Trump och hans stab. Och vad är det som dödar folk? Det är alltså 72 000 personer som dog i någon form för överdos förra året av läkemedel i USA. Och huvudparten av dem är från opiater. Det som hände för ett par år sedan så dog de flesta, det gäller både Sverige och USA, dog av heroin. Men idag så är det som heter fentanyl som dödar flest personer.
Och det som är speciellt med fentanyl, det är att fentanyl är alltså 50 gånger kraftfullare än heroin. Det vill säga, du behöver bara en 1/50 samma mängd av fentanyl för att du ska kunna dö en överdos. Det vi har sett senast, det är något som heter carfentanil, har kommit in på marknaden. Det är alltså 5000 gånger kraftfullare än heroin. Och det säger sig själv, om man sitter där som amatör, kemister ska försöka blanda ihop, om man blandar ihop det här med heroin, då är det väldigt, väldigt svårt att hitta rätt dos på carfentanil. Idag är det enda stället man använder carfentanil, det är till bedövning av djur och i huvudsak elefanter. För det är så pass stort, så det är alltså till bedövning av djur. Och det som är unikt, som går tillbaka till vårt OX124, det är vi ser att halveringstiden på den här produkten, så att tiden det är kvar i din kropp, är mycket, mycket längre än heroin. Och det gör att den tiden var ens motgift funkar, är faktiskt mycket kortare än det tidspunkt. Så du kan alltså få en motgift som gör att du tror att nu har du klarat din överdos. Och så går det ett par timmar, så försvinner motgiften i kroppen. Men du är alltså kvar fentanyl i kroppen som gör att du får en andra överdos. Så cirka 30% av dem som får en överdos i USA idag kommer att få en andra överdos på grund av att de har en överdos med fentanyl. Och det är en helt ny marknad vi tittar på. Och det driver en del av den forskningsutveckling vi ser. Att det är faktiskt all utveckling varit mot heroin, så ser vi idag att fentanyl är det stora problem. Men vi är inte ensamma om att se problemet. Det är ett problem som är lyftet upp även på politisk nivå. Som jag sa i onsdags förra veckan, så skrev Donald Trump under ett lagförslag, eller en lag som gör att fler läkare får tillgång till behandling. Och bland annat så har man tagit nu att alla läkarstudenter i USA kommer få ett obligatoriskt kurs i hur man ska behandla opiatberoende. Givet att vi är kvar 14 år på vår patent, så hinner vi få rätt många läkarstudenter genom systemet under den tiden vi finns kvar på marknaden med Zubsolv. Och jag ser in i bilden faktiskt som jag tagit från förra veckan, och som han säger, målsättningen för honom det är att göra en strong dent. Och så lite intressant med personen här borta, Chris Christie. Många av de förslag som blev presenterat eller som kom in i lagen, det har tagit fram en kommission, Opioid Commission, som är ledd av Chris Christie som är guvernör i New Jersey. Chris Christie känner vi lite, för vi har faktiskt kontor i samma stad som där var han befinner sig. Och han sa att ni ska veta att om det är ett område som Donald Trump brinner extra mycket för, så är det opiatberoende. Och det är för att Melanie Trump, hans fru som står där bakom, hon har gjort det här till hennes sak. Alltså alla presidentfruar i USA hittar något som gör till deras saker för henne, det opiatberoende. Det är så extra kul att Chris Christie kommer till vår kapitalmarknadsdag i Stockholm den 6 december. Han var alltså presidentkandidat och nu kommer han till Lilla Orexos kapitalmarknadsdag i Stockholm 6 december. Så lite till den marknaden vi tittar på. Marknaden som har fortsätter att utvecklas väldigt positivt. Och vi ser en marknad som under tredje kvartalet dök lite. Första gången vi såg faktiskt att marknaden gick lite nedåt. Men jag tror mest det förklaras att vi hade väldigt stark tillväxt under Q1 och Q2. Så under Q3 så blev det en liten tick nedåt. Men om man tittar på senaste siffran, så ser det ut som om att vi har en bra tillväxt nu här under Q4 i marknaden. Det som verkligen växer, det som är public, det är alltså det som är gamla Obamacare eller Affordable Care Act. Och det är en stor utmaning för oss, eftersom vi har bättre för här i den som är kommersiella marknaden, då har vi nästan 100% av patienterna får subventionerat Zubsolv. Men i den andra marknaden, där ligger vi inte lika bra till. Om du tittar på försäljningen av Zubsolv, så går det väldigt mycket lite. Varje gång det går uppåt och varje gång det går ned, och det också förklaras med avtal med försäkringsbolag. Så det är enormt viktigt för oss. Och även det ser plant ut här borta, så det kan för värt att notera faktiskt. Bara några veckor sedan så hade vi högsta försäljningssiffran på en månad. Så vi växer, men kanske inte samma. Det är hoppstörligt i bilden. Men vi har en svagt uppåtgående riktning på försäljningen. Men om man jämför med förra året, så är det väldigt bra försäljningstillväxt. Och även jämfört med förra kvartalet har vi växt lite. Om vi tittar framåt, så det som är så market access är viktigt för oss, det är alltså avtal med försäkringsbolag, och här ligger vi väldigt bra till. Jag pratade lite om att vi tror på att vi ska kunna förbättra det inom Medicaid, och Medicaid är det som växer snabbast, och det är det som är svårast ved att komma in med. Men vi känner oss rätt övertygade om att vi kommer att få ett par nya avtal i Medicaid som vi kommer att presentera när vi börjar nästa år. Det har varit inte allihop av dem som är klara nu. Så här tror jag det finns bra möjligheter för oss att få tillgång till en snabbt växande Medicaid-marknad. Slutgiltigt så tror jag speciellt här i Sverige så finns det ett intresse i att det finns ett antal nya konkurrenter, bland annat det svenska bolag Camurus har en produkt som sannolikt blir godkänt här i slutet av året.
tror, den har bra potential, men jeg kan bare sige, jeg tror ikke, den har en bra potential hos våre kunder direkte. Det er en anden type af læger, som forskriver den type af produkt. Det findes en produkt på markedet i dag, som er for et bolag, men det vi har fundet større siden mars måned, og de sælger, tror jeg, fortfarande, så per vecka sælger det lika mycket, som vi gør inden første förmiddagsfikan på måndag morgen. Vi har altså mange, mange flere recepter, end de har på veckobasis, så ligger vi over 13.000, og de har et par hundre recepter hver vecka. Vores amerikanske virksomhed, det er altså den, som driver vores lønsomhed, og det, som jeg bare vil løfte frem her, det kan for den kurven her borte, der ser ni her, hvor EBIT og EBIT-marken har gået opåt, det er altså rullende 12 måneder. Og så om man tittar på siffran her, hvor vi bryter ned vores lønsomhed, det som er værd at notere her, det er, vi har redan gået ud med, at vi kommer at sænke vores tilværkningskostnader med over 30% jämfört med 2017, mere exakt 35%. Om man jämför med de her siffror, som er for de seneste 12 måneder, så innebär det ungefär en sänkning med 32%. Det skulle altså innebära vår amerikanske EBIT, altså den profitabilitet, det bidrar med, går op med 7 millioner dollars i jämfört med det, vi er i dag, om vi bare skulle have alt andet lika, og vi kan opnå den her forbedring i tilværkningskostnaderne. Så det sidste bilden, Claus, så ser du bare blive nervøs der borte. Som så først, vi har veldig bra tilvækstsiffre, og specielt tykker jeg, den siffren i dollars er den, som jeg bliver nøjd over. For den andre siffren, som er svenske kroner, der får vi lidt hjælp af dollarkursen just nu. Vi har en forsælgning, som ligger på næsten 750 millioner de seneste 12 måneder. Og om vi tittar på vores seneste 12 måneder på EBIT, så ligger vi også på 109 millioner, så vi skulle have valgt en anden fag. En anden siffre, som kan være interessant at titte på, det er vores EBIT-marken i USA, som ligger på over 30%. Og når ni sitter på de tilværkningskostnader, som vi regner med, at vi kan forbedre en hel del, så kommer vi at have en betydeligt bedre EBIT-marken, når vi går fremad. Slutgilden, vi har altså nu patent, det er næste sidste bild. Patent frem til 2032, vi er på en marknad, som har kan for det største helseproblem, man har set i modern tid i USA. 72.000 personer dør, det vi gør det fra en veldig stark finansiel bas. Og vi har en pipeline, som holder på at udvikles positivt, og som tykker er veldig spændende. Og i det mindste har vi styrken til at gøre affærdsudviklingsprojekt, når vi ser, at ret mulighed opstår. Så skal jeg sige, at jeg har inget problem med at sige nej til en mulighed. Det er inget selvvendemål at købe ind en produkt, om ikke vi har ret mulighed, som vi kan titte på. Men vi har altså i dag 560 millioner kroner i cash, altså vi har en halv milliard i cash på bolaget. Og någonstans så tror jeg, på et eller andet tidspunkt, så bliver cash king, og der står vi ganske starkt. Så tak så mycket. Tack jättemycket, Nikolaj. Har vi någon fråga från publiken? Där bak har vi en. Det kan ju låta paradoxalt, men den frihet som man nu erbjuder invånare i olika länder att använda opiater, alltså cannabisepidemin här, hur kommer den påverka er, oavsett om det är för medicinskt brukt eller rent underhållningsbruk så att säga. Hur påverkas ni av det på såväl kort som kanske längre sikt? Kommer det betyda att fler konkurrenter kommer in här? Att det kommer finnas gradvisa skillnader mellan medicinskt brukt och leisure use och så vidare? Tack. Alltså, cannabis är ingen opiat, så för cannabis tror jag det är här är det en debatt och det blir jävligt spännande att se, för det är de som anser att användning av opiater det skulle kunna ersättas av cannabis. Så cannabis gör man känner sig lugn. Jag har ju aldrig testat, men om man känner sig lugn, om man har lite ångest, så känner man sig mer lugn, det tar bort smärta. Så det er de, som anser, at når man ser høj cannabisanvending, så ser man mindre anvending af opiater. Til eksempel Kalifornien har lægre en del opiatmisbrukere end Ohio. Så er også de, som anser, at det er en indkørsport. Indkørsporten er dog oftest, at du får købe cannabis af samme person, som sælger opiater. Så det er ganske let at tage den resen. Og jeg kan sige, at det er en heftig debat. Så jeg ser ikke rigtig, cannabis har nogen direkte påvirkning på os just nu. Vi får se. Tyvärr så kan det inte mer tydligt svar. Jag tror faktiskt att det gör man får mer avslappnat förhållningssätt till kontrollsubstanser, så steget från cannabis till en opiat kan finnas så stort om man tycker det ena, men det ena är ju lagligt. Så men nu får vi se. Precis.
såg också ett reportage om det idag faktiskt senast, och då menar man också att det är en införkörsport just i Ohio där. Mm. Ni har 500 miljoner kronor i kassan. När kommer man få se att det börjar hända någonting med att ni börjar arbeta med den? För det är ju inte så jättebra att ha 500 miljoner i kassan med negativa räntor och liknande. Ja, vi har det mesta av vår cash stående i dollars, och i USA får man faktiskt ränta. Så just nu har vi just negativ ränta har vi inte på vår kassabehållning. Så har vi en obligation, ska man säga, på 325 miljoner som har en ränta, så vi netto ränta, så lägger vi tyvärr lite negativ just nu. Men jag jobbar på vägen hit, så är det telefonkonferens bara prata om affärsutvecklingsprojekt. Sen är det så att vi har tittat på mycket. Jag kan för försiktig. Vi har tagit nej till väldigt mycket. Och vi hade ett projekt som vi faktiskt sa ja till. Då var vi med i slutrundan, men förlorade till ett av världens största läkemedelsbolag. Det var lite kul att det bara var Rexo och ett av världens fem största läkemedelsbolag som var med att tävla om samma substans. Eller management tyckte att de skulle ta Rexo, och deras styrelse och investerare tyckte att de skulle ta det andra bolaget. Men i alla fall lyckades vi rätt bra med management. Sen är det, jag är lite rädd för att göra det som ett självändamål att köpa ett projekt, för då är det väldigt lätt att man köper projekt som inte är tillräckligt bra. Och just nu finns det många lyckosökare. Det kan jag säga, just tidigare idag så drog jag faktiskt handbromsen på ett projekt vi tittar på, för jag ansåg att det saknar substans. Men det går att hitta projekt som är så pass angränsande till den säljkurs som ni har idag, så att det går att se synergier med de produkter som finns där ute. Ja, det är faktiskt inget problem att hitta produkter som är synergistiska. Det som är utmaningen, det är att det är en enormt stor placeboeffekt. Det betyder att folk som anser man har en behandling för opiatberoende, då måste du se igenom vad som egentligen är placeboeffekt och vad som är rätt effekt. Ett exempel på USA, så testar man med opiat, alltså heroinister. De gav man rent vatten istället för heroin, och en stor del av dem de kände att de fick en high, men de fick ju vatten. I USA under andra världskrig, när man inte hade fler, eller Vietnamkriget, när man inte hade mer morfin, så blandade man i vatten i sprutan istället, och ändå så fick man smärtlindrande effekt. Så det är en placeboeffekt som är dramatisk, och därför så finns det massor av YouTube-klipp och annat med teknologier till läkemedel som verkar helt fantastiska. Men när du så börjar titta mer vetenskapligt, så finns det är oftast lite mer luft än substans, och det är vår utmaning att se igenom det, för det saknas inte bolag just nu som har produkter som de anser hjälper till. Just det. Vi måste bryta här, men du finns här ute om det är någon som har ytterligare frågor. Tack så mycket. Mm.